Imorgon. Imorgon åker vi till Legoland. Vilken tid? Det kommer ta hela dagen. Hela dagen. Och resa. Va? Ja. Var är vår biljett nu då? Det var. Vad jag tror att man behöver stämpla den här. Jag behöver inte stämpla. Aha. Den behöver man inte stämpla. Jag tror inte att det är inte så kort. Kolla här för att se, det här är inte... Det här är inte sånt kort. Det här är inte sånt. Det händer inget. Jo. Det är inte sånt kort. Check in. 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 Check in